Åh, nej. Vilken död det fanns plats. Ignorera honom. Christopher! Oh. Vad är det nu då? I've got a new idea. A series of movies about the credit cards. En filmsvit? Yes. Om betalkorten? Yes. Genialt. Hur mycket behöver du? Vi lägger ner kunskapskanalen och kör på löpande räkning. Bryt. Måns, vi kan inte filma dig framifrån, det har vi sagt. Det finns ingen som... Som kommer att se någon skillnad. Jag är ju ganska lik Colin. Måns, för säkerhets skull, vi kör bakifrån. Okej, för säkerhets skull. Allihopa redo, tagning 1208, 507, varsågoda. Börja! Vet du vad som är så genialt? No. Det är ju det att kortet har en laddning i sig. Ja, yeah, exactly. Förresten, Colin, tror du att Helena skulle vara intresserad av huvudrollen? What a wonderful idea. Inte så dumt, va? Ja, Kristoffer. Hur går det? Det går bra. Det går jättebra. Richard Hobert och Colin Nutley, de har hoppat av. Deras 50-etologi om dygderna har fått en finansiär. Ja, så vem? SF. Ja, men alltså, nu har vi redan dragit igång det här betalkortsfilmsprojektet. Jo, då tänkte jag så här. Då sätter vi dit Anders och Måns istället. Nej! Alltså, mitt enda krav är att det blir en musikal. En musikal? Ja, och att det handlar om ett mycket specifikt betalkort. Som jag tror kommer bli väldigt stort. Nämligen det här betalkortet som jag nu tänker på. Nu säger jag det alltså. Detta specifika betalkort är... Och just nu... Ja? Vad är det här för skit? Vadå? Kom. Vi ska göra en musikal. Va? En musikal om... Cashkortet! Men är inte cashkortet ner, eller? Just det, cashkortet. En musikal om cashkortets uppgång och fall. Och du och Anders har de stora rollerna. Nej, men det hinner vi inte, Kristoffer. Vi ska... Jo. En liten roll klarar ni alltid. Bra, kom. Varmt välkomna hit, kollegor. Ni undrar säkerligen varför ni är här. Ja, det gör vi. Så låt mig då berätta om en idé och en dröm jag när. Ett kort, det har vi redan. Ett litet kort, för många redan. Men se, det här är lite speciellt. Vart mynt blir nu väldigt passé. Mitt kort gör entré och succé. Jag kallar det cashkortet. Mera bök, mera stök för kunderna. Nu ska vi kvitta till det. Vi slipper både mynt och check och räkna pengar dagar i sträck. Men du använder kort. Du, den ringar vi. Kristoffer, nu har vi jättebråttom. Vi hinner inte vara med, alltså. Du, har du fixat sälar till imorgon?